Ja, men det triggar bara att försöka hitta en annan infallsvinkel. Först så fick jag ett bestämt nej och kände att okej, okay, jag får gå hem, får samla truppen, liksom, samla ett bättre argument. För att jag behöver hitta infallsvinkeln till varför den här personen ska ge mig lilla butiken i Stockholm rätten att börja sälja Tudor som ingen annan har fått i hela världen. Hitta den där infallsvinkeln, presentera den på rätt sätt och fick igenom den. Yes, hallå, tjena och välkomna till den här veckans avsnitt av Loungepodden. Och den här gången har vi ännu en gång flyttat loungen. Jag har flyttat mig till Biblioteksgatan 1 och Nymans ur. Vår gäst Olof Larsson ska berätta lite grann om den. Vi sitter i hans Rolex lounge, så vi har en stor fet Rolex-logga här bakom oss. Välkommen Olof! Tack så mycket. Du är ägare till Nymans ur och en rad andra olika återförsäljare av, får man kalla det för lyxklockor? Vi är återförsäljare av massor med olika klockmärken. Jag tror vi i sammantaget säljer nästan 80 olika märken. Allt ifrån billigt till de mest exklusiva klockorna i hela världen. I vissa fall så har han kallats för klockkungen, King Magazine där ibland. Du har två klockor på dig här just nu, de ska vi prata om. Hur många har du på dig? Är det två stycken eller har du fyra stycken liksom på benen där också? två är det normala. Men han är då ägare och driver de här verksamheterna. Och det ska bli riktigt kul att prata om. Jag sa till dig i telefon när vi pratade inför det här att jag är lite klocknörd, men jag äger inte så många. Då sa du... Själva klocknörderiet har inte så mycket med antalet klockor, utan det är mer med intresset. Hur pass intresserad man är. Du kan äga noll klockor bara du är väldigt intresserad. Så räknar det fortfarande som en klocknörd. Nu sitter vi i en, som sagt, en lounge här. Kan du berätta lite grann om den? Vad är det här? För det finns vissa som har varit på Nymans ur i Stockholm här. Och ni har butiker lite överallt. I Västerås också. Min resa började i Västerås. Född och uppväxt i Västerås, där mina föräldrar hade klockaffärer. Där startade Nymans ur 1851 och vi håller på än idag. Familjeägt företag? Eller familjestartat företag? Det började med en familj, men min pappa och mamma köpte bolaget 1968. Så att sen dess har det varit i vår familj. Så jag växte upp och arbetade i de klockaffärer vi hade i Västmanland på den tiden. Mm. Och jag började när jag var 7 år och springa ärenden, tömma papperskorgar. Efter det så sökte jag mig att börja jobba i andra klockaffärer. Så att i det stora hela så har jag jobbat kanske i 30-tal olika butiker i Sverige. Allt ifrån Göteborg, Varberg, Falkenberg upp till... Bollnäs. Så att jag har testat mig igenom massor med olika klockaffärer för att skapa och hämta erfarenhet hur olika personer driver klockaffärer. Sen så efter det så känner jag att det där är jättebra, men jag känner att det räcker liksom inte. Nu har jag hämtat all information som finns i Sverige och det är väl bra på sitt sätt, men jag ville hämta influenser från utlandet. Så att en dag när jag var 14-15 år så hade vi en av Rolex chefer hemma på middag hos mina föräldrar. Och då tog jag mod till mig och drog iväg på min bästa skolengelska och frågade om den här herren kunde ordna ett jobb till mig utomlands i någon klockaffär. Mm. Varför var han hemma hos er på middag? Ja, för att vi sålde Rolex i vår butik i Västerås. Okej, okay, så det var business meeting. Så det var en business middag. Ja, visst sa han och jag tänkte inte mer på det. Jag tänkte, han struntade väl i lilla mig i Västerås. Mm. Men sen så när jag var 18 så kom det ut en fax ur de här gamla faxmaskinerna. Och i det där faxet så stod det att Olof Larsson har fått jobb i Perth, Western Australia, i Australien. Snyggt. När jag var 18 så satte jag mig på plan, flög till andra sidan jordklotet och jobbade i tre olika klockaffärer i Perth. Och
skaffa mig erfarenhet både genom att få förbättra min magiskt dåliga engelska och började sälja smycken och juveler och träffa kunder på ett helt annat sätt än vad man var van vid i Västerås. Hur är engelskan nu då efter så här många år? Ja, men den är 2-3% bättre. 2-3% här. Schweizarna förstår det i alla fall. Rent businessmässigt så funkar det ganska bra. Ja, det är bra. Det är inte så här skolexemplar av engelska, men jag klarar mig ganska bra. Så efter det så kom jag hem och kände att de där Västeråsbutiken kändes väldigt litet och trångt när man hade haft den här internationella känslan. Så då så fick jag jobb och jobbade en sommar uppe i butik som heter Krons som låg inne i PK-huset. Och själva butiken gick inte så bra och han som ägde den, han ville pensionera sig. Så då frågade han om vi ville köpa butiken. Då gjorde vi det. Och så flyttade jag upp till Stockholm. Men även därifrån så hörde de av sig från Rolex igen och erbjöd mig ett jobb i deras enda egna Rolex-butik som finns. Så, okay. Vart var den? Den ligger i Genève och heter Chronotime. Då flög jag ner dit och så jobbade jag för dem i 3 månader. Det var på måndagar så hade vi stängt och så då jobbade jag uppe på huvudkontoret. Så jag fick se alla olika avdelningar. Jag fick åka till de olika fabrikerna de hade i olika städer. Så jag fick en sån här genomlysning av hela Rolex struktur och sättet de arbetade på. Så det var extremt intressant som 20-åring att få sjukt kul det. Den erfarenheten. Klocknörderiet misstänker att du blev född in i el. Ja. Ja. Så var det. Vad gjorde du efter det? När var det här? För du sa faxmaskin. Jag reagerar ju såklart. Det är länge sedan. När jag åkte till Australien kanske det var 87 någonstans. När jag föddes? Ja, typ. Inte meningen att få dig att känna dig gammal, men vad fasen. Du äger en ny masur. Du är inte så lättstött, tror jag. Absolut inte. Men bara nyfikenhet. Har ni en faxmaskin här? Faxer existerar inte. Det känns så här konservativt och classy ändå. Om det är någonstans skulle finnas så är det här. Nej, men alla sådana omoderna grejer är ju borta. Okay. Alltså, jag har inte sett en fax på 20 år känns det. All right, men efter det då? Då var du i Genève. Det här var då, vad kan det vara? 90-talet eller? Typ 1990. Mm. Kom tillbaks och fortsatte mitt jobb på Krums. När vi tog över Kronsbutiken så sålde de billigare plastklockor, modeklockor, franska klockor. Det var en startnivås klockor som vi sålde. Jag såg till att vi fick börja sälja Longines, Omega, vi fick sälja Breitling. På väldigt kort tid så blev vi väldigt, väldigt starka återförsäljare utav de här klockmärkena. Efter ett tag så kom den stora Swatch-eran när folk började samla på Swatch-klockan. Och då så nördde jag ner mig i Swatch-delen och började samla på Swatch-klockan till den milda grad så att jag skulle uppskatta att jag var säkert en av de 5 största samlarna i hela världen. Är det sant? Vi distribuerade böcker, kataloger, vi hade auktioner. När det var som värst eller som bäst så tror jag att jag hade 1350 Swatch-klockor i samlingen. Jäklar! Hade du dem i byrålådan? Liksom? Eller? Jag hade dem under sängen, bakom skrivbord, på jobbet. Alltså det är en enorm mängd med klockor. Det kan inte finnas så många modeller, va? Det fanns massor med modeller. 1500 modeller? Nej. Utan fler av dem där köpte jag 20, 30, 40 av och spekulerade i uppgångar och nedgångar. Och vad låg de på för prisnivåer? På den tiden så började de på 250 kronor. Rent prismässigt så har de inte gått upp så mycket. Nej, jag tror de kostar kanske 500. Någonting. Okay. Jag har lite dålig koll på hur det har gått för dem. På den tiden så var det galen hysteri. Folk som hade guldrollsklockor
kunde betala 5 gånger så mycket, 10 gånger så mycket för att få tag på den rätta Swatch-modellen. För att det var liksom coolare. Okay. Och de riktigt coola, de hade sina Swatch-klockor som satte över Rolex-klockorna och hade så här 4-5 klockor på armarna. Och hade är det sant? Hysterin var extrem och i vissa fall så kunde du sälja en klocka som kostade 250 kronor kunde gå för 300-400 000 kronor. Och hur gick det med din samling då? Vann du på det till slut? I slutändan så vann jag på det. Och det var så som jag började göra de första större och bättre affärerna blev på de här Swatch-klockorna. Spännande, men hade ni, nu fanns ju inte nätet på samma sätt då, men då hade du ju kunnat... På den tiden så fick man ringa till olika samlare. Man körde den här gamla faxmaskinen och jag har de här 5 modellerna, vill du köpa dem? Vill du köpa dem? Det fanns olika det fanns massa böcker, det fanns tidningar, det fanns auktioner. Det var auktioner som fanns över hela världen som sålde de här Swatch-klockorna. Okay. Så där kunde man hitta mycket av dem. Då hade ni köpt Kroms, eller? Då hade vi köpt Kroms och jag stod och jobbade på Kroms. Och redan där så fick vi utmärkelse som bästa butik att sälja Omega, bästa butik att sälja Breitling etc. etc. Mm. Redan då så drevs ut av en enorm hunger av försäljning och träffa folk och sprida klocknörderiet till allt och alla. Hur var klockkulturen på den tiden jämfört med nu? Den var helt annorlunda. På den tiden så var det mer känt att italienska mannen hade minst 7 klockor i sin klockgarderob. Mm. Medan den svenska mannen hade 1 eller 1,5. Men jag kan tänka mig att det såg som lite fult på den tiden också, eller? Har jante lite försvunnit, i alla fall ur klockindustrin? Jantelagen har försvunnit allt mer och mer. När jag började så var det väldigt mycket jantelag. Man skulle aldrig framhäva sig själv med att man hade gjort någonting bra eller duktigt. Den delen är alltid tråkig. För att alla människor som jobbar efter någonting måste kunna ha ett mål. Oavsett om det målet handlar om att bygga på sin pensionsförsäkring eller skaffa sig en fin klocka eller en fin semester. Eller man måste få ge sig själv en klapp på axeln när man har nått av sina mål eller gjort någonting bra. Mm. Jag kan tänka mig att på den tiden så var det inte vem som helst som gick runt med kanske en Rolex-klocka, utan nu känns det som att det... På den tiden så var det enklare att kunna försöka identifiera kunden som hade de här dyrare klockorna. Mm. Det var en farbror som gick omkring med kostym och slips och där var det enklare liksom att se det där möjligtvis en gång. På den tiden så var det fler av mina kollegor som sålde klockor som var lite fast i det gamla tänket. Alltså andra butiker i Stockholm? Mm. Ja, som mer såg bara letade efter den här kostymfarbrorn som skulle köpa en klocka. Mm. I och med att jag är mer från en mindre stad så hade jag mer en underdog-attityd och jag har alltid välkomnat allt och alla oavsett om ser ut av pengar eller inte. Mm. Jag brukar försöka berätta för mina nyanställda så försöker jag berätta vikten utav att aldrig döma någon efter någonting. Och då berättar jag den här anekdoten som vi var med om. En dag så ringer på en uteliggare. Han har 14 plastpåsar, skräp i rock. Han har förfryst ena örat så att det har blivit helt svart och halva har ramlat av för att han har somnat utomhus. Då. Han kommer in och så har han 2 stycken sekuritetsvakter som har sett honom på stan och som smiter in bakom och håller i liksom batongerna och väntar sig, oj nu ska det bli någonting. Men jag tittar på den här farmen och tänker, det är en äldre farbror som kom in. Han kommer inte råna mig. Och jag är jätteintresserad. Så jag går fram till honom och tänker, det här kommer bli ett intressant möte. Så han kommer fram, sätter ner alla sina plastpåsar och berättar att han har alltid drömt om att få äga en Rolex-klocka. Fantastiskt, det är jättekul. Ja, berätta lite mer om det. Ja, men han har ju alltid haft den här drömmen och så här, men hans liv ser ju annorlunda ut nu och så vidare. Ja,
Men sån, jag såg att ni har en Rolex-klocka i skyltfönstret som jag tyckte var väldigt fin. Skulle du kunna berätta lite mer om den klockan? Absolut, ja. Så jag berättade vad det var för klocka och så vidare. Och så efter ett tag så när jag hade berättat den informationen så sa jag, men istället för att stå här och prata om klockan bara, så kan jag hämta klockan så kan vi titta på den tillsammans. Oj, det var väldigt snällt och trevligt, sa han då. Så gick jag och hämtade klockan och alltid när jag tar fram klockan så sträcker jag fram klockan för att kunden ska hålla i den, känna eller ta på den. Så jag sträcker fram den till honom, varpå han ryggar tillbaka och sätter händerna bakom ryggen och tittar lite under klockan, tittar från andra sidan, ställer ytterligare frågor. Och så efter ett tag så frågar han, skulle det finnas någon chans att få prova klockan? I en millisekund så tittar jag ner på den där armen som är fylld av smuts och skit och hela hjärnan skriker nej, var på munnen och hjärtat säger absolut, inga problem. Fram med handen här så ska vi se. Så tänker jag för mig själv, det är inte värre än att jag tvättar klockan. Klart att den här killen ska få prova en Rolex-klocka om det här har varit hans dröm så länge. Så jag sätter på honom Rolex-klockan. Han blir alldeles stum. Han rör inte armen. Han böjer huvudet ner under sin egen arm och tittar från sidan. Tittar från andra sidan. Beundrar klockan. Ställer ytterligare någon fråga. Och till sist så frågar han, hur mycket kostar en sån här klockan? Ja, jag tänkte jag skulle säga 19 100 kronor som den kostar på den tiden. Så här, ja, den kostar 19 000 kronor. Ja, men då tar jag den. Okej, det blir då 19 000 kronor. Jättebra, säger han. Och så tar han fram i plastpåse nummer 7 från vänster. Där längst ner så tar han fram en riktig grosshandlarplånbok. På den tiden så fanns den här jättestora plånboken för att man skulle få plats med de stora 10 000 lapparna. Den är alldeles knökfylld med pengar. Han tar ut typ 100 000 kronor ur den där. Räknar av 19. Lägger dem i min hand. Tackar, bugar och så går han därifrån med sin Rolex-klocka. När han lämnar dörren så står de där två Securitas-vakterna fortfarande med sina batonger i händerna. Båda står och gapar och tappar hakan. Tittar på honom, tittar på mig, tittar på honom igen. Och den ena killen, han bara skakar på huvudet och tänker så här. Titta på mig som, är det candid camera eller vad är det som händer? Medan den andra vakten, han tar fram sin Casio-klocka i plast. Titta på den och bekymrar min. Titta på den där killen igen. Båda skakar på huvudet och så går de härifrån. Ett år senare så kommer samma kille in igen. Och frågar efter mig. Och går fram. Tar mig i handen. Med gråt i ögonen så tackar han för den finaste upplevelsen som han har varit med på de sista 15 åren. När folk bara behandlat honom dåligt. Sett ner på honom. Och jag var en av dem som hade sett honom som människa och inte bara som den här uteliggaren utan pengar. Och jag blev väldigt rörd och tackade honom och jag skulle ge honom present och så här, nej, vet du, innan du vet, jag har ju inte klockan så mycket så ofta, men när jag har den, jag saknar datumet på den. Finns den med datum? Ja, visst, jag tar fram den. Bra. Och då kostar den 21 000 för mig. Jag tar den också. Ja, du ser. Så var det här på Nymans, eller? Det var här på Nymans. Och genom en sån historia så bör man ta med sig mycket av de där delarna. Och då alla däremellan så måste man ju känna sig extremt dum om man dömer någon. Det är ju verkligen korkat att döma någon. Men vad gjorde du annorlunda då? Under, det här måste ju varit på 90-talet då, jämfört med de här kollegorna i branschen då, runt omkring som gjorde att folk ville komma till dig hellre. När jag då jobbade på Krums så var ju då min vilja att ha en Rolex-butik i Stockholm. Det närmaste jag kunde komma var att Rolex har ett andra märke som heter Tudor. Då ställde jag frågan till Rolex om jag fick börja sälja Tudor på Krums. Han som sålde Rolex till oss, han var även vd för Tudor Worldwide. Så jag ställde frågan om inte jag kunde få börja sälja de här Tudor-klockorna, varpå han sa nej. Det får du absolut inte. Det är bara Rolex-butiker som får göra det. Okej, sa jag. Väntade ett år och så gick jag
träffade jag honom igen och så sa, kan jag få börja sälja Tudorklockan nu? Nej, sa han. Det är bara Rolexbutiker som får göra det. Okej, då har jag en fråga till dig. Det finns 12 Rolex-återförsäljare i Sverige idag. Hur många Tudorklockor har de sålt de sista åren? You know, last year they sold 2 pieces and the year before 0 and the year before only 1. Okej. Så om jag får besälja Tudor, det är inte så att jag förstör eller någon konstig marknad här. Och tycker du inte att det är dåligt att de andra som får sälja de mest fantastiska Rolex-klockorna så säljer de inga av dina Tudor-klockor? Jo, sa han. Det är verkligen inget bra. Ge mig chansen. Så till sist så lyckas jag övertala honom att jag ska få börja sälja Tudor och bli den första butiken i hela världen som säljer Tudor som inte säljer Rolex-klockan. Så jag ger mig kast med det där med en enorm entusiasm. Och första året så tror jag vi köpte en liten kollektion på klockor och lyckades köpa in 24 klockor. Nästa år så köpte vi in 48 klockor och tredje året så köpte vi 124 klockor och blev näst störst i hela Europa. Året efter så kommer de och berättar att jag kommer få nycklarna till Biblioteksgatan 1. När vi träffas och de ska lämna över nycklarna till mig så tar den här farmen mig runt axlarna och säger: Mr. Larsson, snittåldern på en manager på en Rolex-butik i världen är 54. Du är 24. Vi har ett enormt förtroende för dig. Lycka till. Snyggt. Då ägde ni inte den här butiken, eller hur? Då ägde inte vi den här butiken, utan det ägdes utav en annan kille som hade klockaffär i Malmö. Så att när jag fick ta över den här butiken så var namnet så skamfilat och de hade väldigt dåligt rykte, den tidigare ägaren. Så jag behövde ett nytt fräscht namn. Jag behövde få folk att förstå att det var nya ägare, att det var nytt management, ny, bättre service etc. Mm. Så då så tog jag med mig namnet ifrån Västerås. Döpte det då till Nymas ur 1851. Men den gamla ägaren då? Vad hände med? Han hade inte skött sina betalningar till Rolex. Så de hade tagit hans hyreskontrakt i pant. Okay. Och när han inte skötte sig ytterligare så sparkade de ut honom. Så sen 90-talet, när var det här som du ägde båda då? 1994. Okej. Okay. 94, bra år. Var det någon av VM-hjältarna som kom in här då? Kom igen nu. Brolin, han har varit här. Det kan jag tyvärr inte gå in på. Jag misstänkte nästan det. Annars var det ett jäkla härligt år. De var ju 11 i startelvan. Mm. Var det någon av dem som var här? Alltså, kikade in liksom. Alltså, det är inte omöjligt att minst hälften av dem har varit här. Vi får grotta i det här under poddens gång här lite mer. Så på den tiden, 1994, så var butiken ungefär 25% av vad den är idag. På vilket sätt? Ja, den var mycket mindre. Min vision för butiken var att alla klockaffärer i hela världen är fyrkantiga eller rektangulära och så ser de mer eller mindre exakt likadan ut. Jag ville ha runda former för att kunden skulle få en upplevelse av att när man står vid väggen så ska man inte kunna se allting, utan man ska vara tvungen att gå liksom med de här buljande vågorna för att kunna se nästa och nästa. Mycket klockaffärer byggde med skyltfönster, skyltfönster, skyltfönster. Jag byggde allting med väldigt stora mellanrum mellan montrarna för att det mer skulle bli som tavlor på väggar och där klockorna då var konstverken inuti dem. Och nu sitter vi i en rund Rolex shop-in-shop, får jag kalla det för det? Just den här delen är då helt nybyggd. Mm. Vi hade besökt Rolex vd för 2 år sedan. Gratulerar oss till fantastiska framgångar som vi två hade gjort tillsammans. Men han sa att jag kände att vi skulle behöva bygga liksom ännu starkare identitet med Rolex hos er. Jättebra, sa han. Jag har bara en grej, att jag älskar mina runda former. Vet du, dina runda former, det är helt unikt. Jag tycker det är helt genialiskt för att det skapar en stil av dig, skandinaviskt. Behåll den. Jag skickar upp mina arkitekter som får specialrita det här
så att det blir en lite ny masur känsla utav det, men fast med Rolex. Så vi är den enda runda shoppen i hela världen. Snyggt. Och när han sa dina runda former, det låter lite så här obehagligt. Ja, rent arkitektoniskt. Han menar inte att du har lagt på dig massa vikt. Nej. Då? Nej, jag fattar. Jag kollade på UC när jag kom hit. Det är ju såklart intressant att veta omsättning. Jag såg att ni omsätter över 500 miljoner nu, eller? Stämmer. Galet. Och ganska galet när snittomsättningen på en klockaffär är 3 miljoner. Och i dagsläget så driver vi då 5 butiker. Vi har en ny masur i Västerås, vi har en klockmasterbutik i Västerås, vi har Kroms, vi har Nymans på Biblioteksgatan, vi har en butik i Oslo som heter Tideman, vi har en webbhandel som heter klockor.nu, vi har Skandinaviens största urverkstad med plats för 18 urmakare. Och det är alla de här som omsätter 500 miljoner då, eller? Ja. Och bara för några år sedan såg jag, om det var 3-4 år sedan, så var det hälften. Ja. Dubblat i omsättning. Ja. Är det uppköp eller ökad omsättning? Det är bara ökad omsättning på befintliga. Hur fasen har du gjort det? Till en liten del så går klockpriserna upp, men 5-7% om året. Men sen så har vi bara blivit bättre och bättre. Mm. Vi har haft en ökad turisttillströmning de sista åren. Och sen så är vi är extremt aktiva. Jag har ett fantastiskt marknadsteam som håller i alla våra event som vi gör. Vi gör även en podcast. Vi gör vår egen tidning. Vi är extremt aktiva när det kommer till Instagram och Facebook etc. etc. Du har 2 klockor på dig nu. Det är lite utav min grej. Okay. Jag började ha 2 klockor när jag var 14-15 år. Folk ställer ju ofta den där frågan till mig, och som svar på det hela så det är mer en sak för att skapa debatt. Är man ute på en restaurang så kommer folk ofta fram och säger: du, varför har du 2 klockor på dig? Jo, för att jag säljer klockor. Vad har du för klocka? Här är mitt visitkort. Pang. Folk som jag känner eller som är kunder, när de träffar mig så säger: ja, men tjena Olof, vad händer på klockfronten? Vad är det som är nytt och coolt? Mm. Och då tar man fram ena och visar den. Nej, men alltså den där gillar jag inte så mycket. Då har jag 100% större chans att hitta någonting som du gillar. Ja, jag fattar. Och för mig så är det att jag inte skulle ha det. Det är lika dumt som att ha en dagstidning och bara sälja hälften av annonserna. Det är en säljteknik alltså. Så det börjar som en ren säljteknik och nu är det som en gammal vana bara. Ja. Vad är det du har på dig nu då? Idag är det en AP och en Rolex. Jag misstänker att ni säljer Rolex mest av allt här. Ja. Vad, om jag får fråga dig, din favoritklocka just nu? Det ändras hela tiden. Men du får säga en just nu. En just nu? Ja, annars kommer du säga allt då i butiken. Då hade jag valt en Rolex Day-Date i platina. Men ishavsblå urtavla. Vad ligger den på? 500 000 ungefär. Oh, okej. Okay. Och det skulle vara chockerande om du hade sagt Daniel Wellington eller någonting sådär. Ja, det hade blivit konstigt. Ja, det hade blivit jätteskumt. Och det leder mig till den frågan. Daniel Wellington har ju slöjt igenom sedan några år tillbaka. Sen så kommer Apple Watch och Smartwatch och allt sånt där också under typ samma period, va? Har det påverkat er på något sätt? Det fanns ett snack och en rädsla för att de här Apple Watch då skulle döda marknaden på något sätt, men vi har inte märkt någonting. Det känns väldigt konstigt att den skulle ersätta en riktigt mekaniskt instrument. Utan de som vill ha en Apple Watch, de skaffar den också. Och så har man den som en funktionsklocka och sen så har man sina andra riktiga klockor. Mm. Men jag är lite nyfiken på dig. Men vad är det du gör en morgon? Har du så här dagsrutiner? Nej, ingenting. Morgon eller kvällsmänniska? Ja, magiskt, både och. Sån här jobbig äkel som bara har för mycket energi. Otrevlig jävel som vaknar upp och bara sprudlar ut av energi. Hon bara hoppar upp och tycker att livet är helt fantastiskt. Varför har du så mycket energi? Tränar du mycket också? Jag börjar träna lite nu för att du ser ju fitt ut liksom. Ja, äter men du inte så mycket annars? Jo då. Dina runda former finns inte.
Nej, men jag tror att det är bra att hålla igång kroppen lite. Men annars, jag har inte ett jättestort behov utav sömnen. Utan jag skulle kunna klara mig på 4-5 timmar per natt. Jäklar. Men alltså, jag har ett obeskrivligt glatt kvällshumör och bra morgonhumör. Okay. Det är nästan otrevligt när andra människor är jättetrötta på kvällen eller jättetrötta på morgonen. Men när det kommer till rutiner, jag jobbade i mina föräldrars klockaffär när jag var liten, så noterade jag rutiner på de som jobbade i butikerna. Man skyndade sig till jobbet på morgonen för att man skulle, på den tiden köra en stämpelklocka, och man skulle stämpla in liksom. Och så skulle man börja dagen med att dricka kaffe, och sen så när man hade druckit kaffe så skulle det ut och rökas, och sen så jobbade man lite grann, och sen så var det precis, jag ska ta den där kunden, nej nu ska vi fika här, och så skulle man fika och så skulle det rökas och så skulle det käkas lunch, och så känner jag att det där, sådana där grejer, det ska inte jag pyssla med. Så jag dricker aldrig te och kaffe och röker inte, utan jag har varit enormt streber under stora delen av mitt liv. När du ska vara onyttig då, vad är det för, är det öl eller vin som gäller? Mest vin. Och den dyraste klockan du äger? Det är lite olika. Måste ju finnas en. Min platina Rolex 550. Okej, okay, det var den. Okej, okay, all right. Jag tror inte på det. Jag tror du har en dyrare hemma. Möjligt. Hur många äger du? Typ. Det är oklart. Ah, okay. Men jag tycker det är kul att kunna matcha klockan till olika kläder. Om man har kostym. Har man blå kostym så kan man matcha en blå urtavla. Mm. Jeans och svart t-shirt så kan man ha svart klocka etc. Mm. Men framförallt så tycker det är kul att matcha olika klockor till olika tillfällen. Bygga eller förvalta? Under stora delen av mitt liv så har det varit väldigt mycket bygga. Bygga, framåt, uppåt, utvidga, bygga om. Det är likadant med Kroms. Kroms var också bara en tredjedel. Och så köpte vi butiken bredvid. Och så jobbade vi ihop mer pengar. Och så köpte vi butiken bredvid. Och så har vi hållit på. Mm. Så det är ju det som är det mest spännande. Bygga, förbättra. Det är ju fantastiskt spännande. Planering eller spontanitet? Skjuta från höften konstant. Planeringen och så, Det är därför jag har vd och vice vd. Det är det de är duktiga på. Ja. Gör den spontana, skjuter från höften killen. Kan det bli jobbigt ibland för den som är mer planerande? Det blir bara jobbigt om vi inte har en balans i det hela. Jag och Charlotte har jobbat ihop i massor av år, så att vi funkar extremt bra ihop. Jag tror det är en viktig ingrediens i om du ska bygga större bolag. Små inskränkta människor anställer människor som de kan bestämma över. Medan är man visionär och inte är så trångsynt, så kan man anställa smarta människor som är smartare eller bättre på vissa områden än dig själv. Mm. Det är betydligt smartare. Om du var tvungen att liksom byta ut ditt klockimperium, får man kalla det för det, mot något annat, vad som helst, vad skulle det vara? Jag är väldigt intresserad av film, och jag är intresserad av champagne. Din största framgång? Min största framgång var att få överta den här butiken. Det var ett bevis på att jag hade gjort bra ifrån mig när jag jobbade för Rolex i Australien. Jag åkte ifrån butiken i Genève när jag jobbade där med de absolut bästa betygen som gick att få. Jag var dubbelt så bra som de andra som jobbade i butiken. Jag tog fram klockor som de hade haft i lagret i 25-30 år. Mm. Och lyckades sälja 25 av de gamla hyllvärmarna. Sålde jag på 2,5 vecka. Allt jag tog blev helt fantastiskt. Ser du dig själv som en säljare? Om du vänder på frågan så ser jag mig inte själv som en fantastiskt duktig säljare, för att jag är så grym på att sälja. Jag har varit en duktig försäljare för att jag drivs av en passion för den produkten jag säljer. Mm. Jag hade inte varit lika bra på att sälja någonting som jag
inte tror på och inte kan stå för. Det hade för mig varit svårare och oärligare. Det skulle jag säga dig som en säljare då. En säljare, det är en person som kommer klara sig vad som än händer. Om en bra säljare som får sparken hittar alltid jobb. Han kommer alltid klara sig. Det låter som att det är den stora delen i din framgång. Men också en grej som jag noterat, att du inte gav upp när du inte fick sälja Tudor. Ja, men det triggar bara att försöka hitta en annan infallsvinkel. Ja. Först så fick jag ett bestämt nej och kände att okej, jag får gå hem, får samla truppen, liksom, samla ett bättre argument. För att jag behöver hitta infallsvinkeln till varför den här personen ska ge mig lilla butiken i Stockholm rätten att börja sälja Tudor som ingen annan har fått i hela världen. Mm. Hitta den där infallsvinkeln, presentera den på rätt sätt och fick igenom den. Det här är lite intressant, för du verkar komma ihåg ganska bra liksom, de grejerna som har funkat för dig. När du fick nejet första gången, kan du komma ihåg om du blev sur, arg, ledsen, uppgiven, mer inte motiverad, blev du glad? Alltså, hur var det? Jag trodde inte att det fanns en chans någonsin att han skulle säga ja. För att det fanns ju ingen chans att jag skulle få ett ja. Mm. Så att jag visste att det skulle bli ett nej. Utan däremot hade jag väl trott att jag skulle få hålla på i flera år till innan jag lyckas nöta in idén eller få ihop den. Men det var du beredd på och du visste om att det skulle bli av. Ja. Frågan är bara när liksom. Ja, alltså, jag visste att jag skulle göra mitt bästa för att lyckas nå dit. Och tack för att jag nådde dit så visste jag att nu har jag fått in en fot. Nu har jag liksom möjligheten att kunna visa dem vilken fantastisk säljare jag är, marknadsförare jag är. Till exempel så gjorde Rolex en av deras dyraste klockor någonsin som hette Rolex GMT Ice. Mm. När jag väl såg den på mässan så frågade jag min säljare om det fanns någon chans att... jag sa, vet du, jag skulle vilja köpa den där. Mm. Och då, för 11 år sedan, kostade den över 3 miljoner kronor. Mm. Var på den säljaren och sa, men Mr. Larsson, vi kommer max kunna göra färre än 10 klockor. Och alltså, ingen kommer sälja sig ens i Europa. Så att, vi säger nej till alla. De här kommer gå till Asien och någon till USA bara. Mm. Oh, jäklar, tänkte jag. Nu blev jag ju verkligen sugen på att få den. Alltså, finns det ingen chans? Han bara, nej, absolut inte. Vi har fått strikt order. Ingen kommer få den där i Europa. Oh, jäklar också, men du... Alltså, förlåt om jag besvär, men finns det någon chans att du skulle kunna fråga vdn om en personlig tjänst? Han bara, nej men alltså, varför skulle du göra det? Vad har du för argument för det? Ja, alltså, jag bara tänkte, all PR-jobb som görs här i Sverige de sista åren, är ni nöjd med det? Ja, det är ju helt fantastiskt bra. Okej. Men hur mycket betalar ni för den? Ja, men alltså, vi betalar ingenting, för att den sköter ju du, Olof. Du gör ju allt det där. Ja. Och så senast här, så ni var ju med på en framsida på tidningen, på den här filmen som heter Storm. Så står jag med klockan så här, hur mycket betalar ni för den? Alltså, vi betalar ju det var ju du som fixade, Olof. Du lånade ju ut din personliga klocka där i ett halvår när de spelade in den. Okej. Han bara, okej, jag förstår vart du vill komma någonstans. Jag tar upp de här, men vet, räkna inte med någonting. Mycket riktigt, efter 10-11 månader så ringde man från butiken. Vet du, Olof, du måste komma hit. Alltså. Vi har fått en Rolex-kartong som är alldeles vit. Alla Rolex-kartonger på den tiden var små och gröna. Den här är 3 gånger så stor och alldeles vit. Så jag springer ner och tittar på den vita lådan och tänker, vad är det här? Så måste det bli något fel. Öppnar. Och där ligger Rolex GMT Ice. Så jag blir så här, wow, de har inte sagt någonting. Så jag ringer till min säljare och säger, du, alltså, tack så hemskt mycket. Han bara, vadå? Har du fått den? Men hur är det möjligt? Inte ens jag visste om det. Och så här, men du,
Alltså jag tänkte jag skulle dra igång värsta PR-grejen här nu. Och kan du skicka lite bilder på klockan? Så jag kan göra lite presskit och lite grejer. Ja, absolut. Jag återkommer inom en timme så ska jag fixa bilder. Han återkommer inte alls. Och dag nummer två så ringer han och säger: Mr. Larsson, jag har undersökt saken. När första klockan blev ihopplockad här och blev klar, så låg en post-it-lapp på brickan. Så fort sista skruven är iskruvad, skickas till Mr. Larsson på Nymans ur. Så att, det var exakt vad vi gjorde. Så att vi har inte ens en enda bild på klockan. Vi har inte ens fotat klockan. Så er dyraste klocka någonsin, ni äger inte ens en bild. Nej. Så då så fotade jag och fotograf Johan Annefelt. Vi fotade den där. Mm. Och fotade. Och vi fick ha massor med bilder som vi fick lägga ihop. För att den gnistrade. Det var så mycket diamanter på den. Och så gjorde vi pressutskick att Nymans ur hade då fått den första Rolex GMT Ice-klockan. Coolt. Jag blir nyfiken på, jag vill inte förstöra storyn tidigare, men när du fick den rättigheten till de här Tudor-klockorna då, och du sålde mer än alla återförsäljare i Sverige, eller? Alltså jag sålde sammanlagt. De sålde en, två klockor om året sammanlagt. Mm. Jag sålde 100, över 100 liksom. Har du en speciell relation till Tudor-klockorna fortfarande? Jag älskar Tudor-klockorna, ja, såklart. Det är ju en liten del utav min framgång. Så att, ja. Men det finns en och annan Tudor i samlingen. Det där är sjukt intressant. De här små grejerna som ändrar the course of ens framtid, en karriär liksom. Det är en av dem. Minns du någon annan som var så här, den här lilla grejen? Jag tror att många som lyssnar på så här framgångsrika människor och som har lyckats och så, tänker att bara den personen bara naturligt är smart. Nej. Eller bättre eller någonting. Nej, men ni har ju också haft de här små grejerna som har förändrat allt. Det finns massor som jobbar stenhårt och satsar allt och så vidare, men så det gäller att ha den här turen. Det gäller att ha rätt, att vara rätt i tiden och hitta de där luckorna. Mm. Men jag håller med, jag tycker också att det är spännande när man ser den här. Mm. Att jag approachade honom när jag var liten och frågade efter ett jobb utomlands. När jag fick rätten att sälja Tudor-klockan, när jag fick nycklarna in till den här butiken, etc. etc. Och jag... Jag vet, du vill jättegärna fråga om mina magiska kunder. Ja, det är exakt det jag ville fråga om. Jag har så många sådana typer av frågor. Jag såg också att ni hade vinstmarginal på 11% förra året, tror jag, ungefär. Hur mycket har du i lön? Hur mycket har du i lön? Ja. Jag tror att lönen ligger på 550 000. Jag trodde inte du skulle svara på den. Men vi sitter ju i Sverige, tänker jag. Vi sitter i Sverige. Då kan jag lika gärna fråga, vilka röster du på också då? Alltså... Jag är inte så politisk, men jag tror alla kan gissa åt vilket håll det verkar. Men sen så, jag skulle inte gissa på Vänsterpartiet. Nej. Är det någon av politikerna som varit här inne? Det har säkert varit massor med politiker inne. Jag vet inte ens om alla kunder som har varit inne, i och med att jag själv inte... Du har väl kamera här, eller? Kan vi inte gå in och kika på dem? Senaste halvåret tillbaka. Nej, det går tyvärr inte. Zlatan har varit här. Som svar på din fråga så kan jag svara rent övergripande. Så har vi haft alla möjliga olika utländska kungligheter, popstjärnor, näringslivstoppar, hela spektret, ända till min kompis uteliggen. Och Timas från Loungepodden. Yes. Och det är vi extra glada för. Det är jag också. Det är ingen som har poddat här i alla fall. Det kan jag väl säga. I Rolex-loungen? Nej, där är vi ju helt unika. Och jag tror för alltid så kommer vi vara en unik som har loungat i den enda runda Rolex-shopping-shoppen någonsin. Vi får se hur det går. Går det här riktigt bra? Kanske vi kan göra det till ett återkommande event. Vi får se om ett år igen och se hur allting har gått. Du sa att kanske hälften av 94-landslaget var här. Martin Dahlin är en av dem. Måste det ju vara. Han är en riktig sån här... Det känns som att han är här lite då och då. Martin Dahlin är en gammal kompis till mig. Okej. Okay. Som... vi hängde mycket på ett ställe som heter Sofus Bar på den tiden. Han och Champa, som också var fotbollsspelare då.
som de var två delägare till den där nattklubben. Då fick jag i alla fall med mig att Martin Dahlin borde ha varit här som en vän i alla fall och hälsat på någon gång. Möjligtvis. Ah, okay. Är ni fortfarande vänner? Ja, absolut. Kanske absolut. Inte efter det här då, när du har outat honom. Inte outat honom. Fasen vad jobbigt det här är för dig. Varenda reporter försöker hitta vilket av kungligheter eller vilka stjärnor och så vidare. Men det ingår i ert jobb. Ni måste fråga. Och det ingår i mitt jobb att inte outa. Älskar att du höjde mig till reporter precis. Ja, ett steg upp nu. Du är den moderna reporten. Ja. Är det någonting du vill sälja in till lyssnarna? Försök att omge dig med människor som höjer dig, som hjälper och lyfta dig mot dina framgångar och mot dina mål. Det är väldigt lätt att hitta fel människor som mer i sänken, som har svårt att uppskatta din framgång och hellre vill att alla ska vara lika dåliga. Hur gör man det? Har du något tips på det? Alltså det som är viktigt är att träffa mycket olika människor. Prata med olika människor, precis som du gör. Efter du har kört det här par år så kommer du ha varenda nyckel till alla framgångar som går. Det är målet. Mm. Eller så lyssnar man på dina poddar. Och jag har två frågor kvar, tror jag. Mm. Ena är, hur många klockor har ni här inne? Hemligt. Och då, jag kommer ställa frågan ändå, men jag vet inte varför jag gör det. Jag svarar på en gång. Hur mycket hemligt? Men hur mycket är värdet på allt vi ser här nu? Ja, det är ännu hemligare. Är det över 100 miljoner? Jättehemligt. Mycket säkerhet? Säkerhetsnivån är väldigt tajt såklart. Ja. Och lite larm har gått här och så. Men jag är fortfarande kvar, jag har inte blivit utslängt. Men jag ser att vakterna glor på mig nu och tiden är ute. De har kollat länge liksom. 3 timmar utan att köpa någonting. Det är liksom, du har passerat kvar. Sitter under Rolex-skylten här och bara stirrar på alla klockor. Det är dags att börja runda av, känner jag då. Så att de inte slänger ut mig. Och den sista frågan är, nu har ju inte du svarat på vem som har varit här, men någon som inte har varit här som du skulle vilja bjuda in. Ja, alltså spontant så hade jag nog sagt Dalai Lama. Mm. Jag vet att han är sjukt klockintresserad och är han det? Ja, absolut. På riktigt? Mm. Det känns som att han inte äger någonting. Ja, men en rolig klocka är nog aldrig fel för någon. Det där, vi slutar on the high note. Stort tack för att jag fick vara med. Det har varit sjukt kul att ha med dig. Och det går ju att följa både Nymans och Krons och dig och alla i sociala medier. Ni finns ju på Instagram, Facebook. Både Instagram och Facebook. Mm. Och sen har ni ju podden som sagt, Watch Out. Ja. Och ni har ett event, Watch Out. Man får kolla när den är, varannat år. Varannat år, så i år blir det inte, utan det blir först nästa år igen. Mm. Ännu en gång, stort tack. Och har du inte någonting mer att tillägga så stänger vi igen loungen. Tack för den här gången. Tack. Tack. Ciao.